Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Och jag som är Kai. Det här är Nidhugg 2. Är det en... Fimpasvärdet? Du kanske börjar kolla synen. Ja, du kanske borde få en dagger i ögat. Ska man plocka upp saker? Ja, det... Haha, en gymme! Gymme? Va? Nej men... Ja, smaka på det glasset. Men ditt lilla hår... Jag har ett köksbestick där. Ja, det är tydligt det. Ska vi få lämna första rummet här då? Vad får jag en bow? Det är ordning på vapnen, alltså. Fan, tar man upp någon? Neråt. Fan vad snygg. Det är så snygg. Hopp. Kom, du kommer inte kapp med, det vet du väl. Pratskapp. Final screen. Hej då. Nej! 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 Idiot. Idiot. Nej, men jag var ju hoppe. Du hoppar inte. Busse. Att du glider i elden. Alliga glas. Nu är det snor överallt. Ja, men du petar mig i ögat. Ja. Mums filibabba. Jag måste lära mig hur jag kastar grejer. Mums. Den har utvecklats lite sen du har tittat sist. Det här har blivit helt annat alltså. Club har inte jag kört. Det är mer mina domäner nu. Nu är vi på klubben. Åh, rätt i skallen. Oj. Du klöv mig. Ja, jag klyvar. Vet inte hur jag kastar. Du håller uppåt och sen slår. För du klivar. Åh, så. Ja. Men... Hör du leglas? Det var inte så snällt. Haha. En liten dagger i magen. Men kom igen, din lama. Ladesvinge. Åh, vad tur du har. Nej, din satans rabarber. Vad har jag, en pinne eller? Ja, nej, du hade en dolk. Mitt hjärta. Mein Herz. Hör du Legolas, nu får du lugna ner dig. Det var tillbaka kaka. Ja, det var din favoritkaka där. Nej. Nej, men vadå? Kom igen. Ja, du spänner den på mitt helvete. Ja, du... Nej! Yes. Vet du hur svårt det är med tangentbord, eller? Nej, men jag tog ju dig, tyckte jag! Det tyckte jag faktiskt. Så. Nej, jag gjorde en roll. Åh, du är så feg. Du är så lam. Oj, tillbaka kakan. jag spände bow. Du spände hela du. Upp, hej då. Hej då, Akai. Var det så kul på restaurangen? Final score. Släng den i ögat. Så jävla omogen här du. Jag knockar. Nocke? Vad snackar du om, jävla energidryck? Nej, som en värmland. Nocke. Nocke, vad fan innebär det? Kan du berätta vad det innebär? Nej, men vad är det, studse? Fan, har inte med din dialekt. Hur mår du, människa? Studse. Men kom, vad är det för lame? Fick du pira en hjärta? Tillbaka kakan där, alltså, är ju inte mysig. Nej, men skabbtratt. Du ser ut som ett jävla troll. Hörru Shrek, kom hit. Snoris. Hörru Doris, inte snoris. Vad fan, kom igen. Ja, kolla.
gula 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 Mm. Ja, men jag har ingen svärd. Nej, vad vill du ha, en jävla... Åh, oh, du fick en stick i kaggen. Stick i kaggen, det är mycket att sticka i. Ja. Jävla, hur långt... Varför ska jag vara så jävla lång? Hörde, nej, jag... Välkommen till klubbkungskrabba. Hopp. Rätt. Vad skulle du göra? Ja, skjuta dig i huvudet. Yeah! Våra legolaskottet nu. Kolla det. Ja, rätt i fimpen. Men vad gör du? Vad jag gör? Skit i det här. Åh, ett dickskott! Dickskott, hörru du, jävla. Dagens dick. Det är du där. Men vad sprang han? Ja, därför du blir snormos. Jaha, du då? Åh, rätt i essan. Ja, vad ska du göra mot det här? Nej, jag var före. Du trodde jag dog. Det gjorde inte jag. Åh, skall. Bens fraktur. Nej, bakhuvudet. Kom igen. Rätt i smålbenen, varsågod. Åh, skall. Ja, du vet, det är min tur fortfarande. Va, jag måste få igen. Ja, okej. Haha, på dig själv du. En. Hoppa, soppricka och skamp. Ja, jag vet, det, är ja, men... det är fortfarande jag vet. Nej, men hörru Legolas, det där var jävligt otrevligt. Ja, men vi har ingen vapen. Åh. Lite stampe. Vi snor överallt i snorhjärna. Aj, aj, aj. Det där gick inte så bra. Åh, vad trodde du? Va? Macke ringer åklagaren. En luris. Svärdet är bäst. Jag glider in i mål. Klubben är min arena. Hörru, visst du klöver? Nej, men du ligger så jävla före i hela tiden. Nej, men sluta. Hörru, visst du klöver, hur går det? Nej, men han! Du kastar bort svärdet hit. Final stage, nu är vi här igen. Hej, hej. Nej! Din gamle päron. Oj, nu är den här ögat. Ditt lilla fläsksvål. Nej, ja, du, nej, final. Smaka kniv. Tack. Lallpalle. Lastpallsbosse. Aj, fy fan. Smaka snortrad. Men, vad händer där då? Ja, men, sluta. Ja, har du träffat Jocke med kniven? Men, fick du något i huvudet? Fick du göra kniven i huvudet? Du har ju... Ja, jag har spelat det tidigare. Men, jag har alltid spelat det med tangentbonus. Tangentbonus bara. Upp. Men, så... Men, skjut! En rullis. En kastrullis. Aj, skabb. Kom igen då, spåna då. Men hugga han ordentligt istället. Helt anemon. Ja, men jag har ju bättre räckvidd alltså. Ja. Räckvidd som jävla kackelacka. Ja, nu fick jag broadsword. Jag träffade ju... Pilbo gick igenom dig. Ja, men vad... Hoppa in i svärdet mitt. Nej, men du gör ju inget. Gör inget? Jag gör ju saker hela tiden. Ja. Nu kastar jag bort
Åh, vad tur du har. Lille fläsksvål. Vänta, torka bort det där flinet. Aha, då, det gjorde jag. Det gjorde jokern på det. Torka bort det där flinet. Jag sitter väl inte med någon flin. Va? Lille tur. Hål. Kom igen. Nej, men sluta! Fan, slår det. Du såg. Jag slår det. Nej! Det var inte en dra-bågen. Ja, dra-bågen du. Nej, men jag var för. Och så kom jävla Lancelot här. Fan, jag som syrebrist just nu. Jag andas bara ut och aldrig in. Nej, men vad, hur? Det är därför jag har skills to be in the bild. Nej, men sluta. Sluta, nu är inte roligt. Stick. Stick och brinn. Stick och dick. Va? Vad innebär det? Det vet inte du. Men vet du vad jag vet? Att du får huvudvärk. Nej, men det var dickvärk. Åh, rätt i bakhuvudet. Men jag... Ja, du vill så mycket i livet. Ja, jag vet att jag... Nej, men du borde dö! Ja, jag borde dö, men vet du vad? Det skiter jag i vad jag borde göra. Det är så kört. Nej, men ja. Inte slåss. Sluta slåss. Ja, men lägg av. Ja. Nu simmar vi ut i vatten. Man, hell. Du är så kränkt. Vänta, nu var inte alla. Nej, men vad dör jag? Du står där. Sprang in i svärdet. Haha. Tänk om du hade träffat dig själv där. Nu går vi in i kajutan, ser du. Ajajaj, Legol har sitt lilla pruttsvål. Vad gör du nu? Har du ingen vapen när du kommer? Du är så irriterad, jag ser det på dig. Ja, men... Akta kjortkvarnen. Nu var det händer till att jag. Du är så dålig, okay? Du är dålig. Ska du säga? Mr. Fesh. Var det någonstans tycker du? Men nej! Snoris. Nu springer jag på andra håll. Men hur kan du vara här? Final scream! Rätt i hjärtat på det! Det är så rullis. Ja, kast rull. Ah, du klövde i mitten. Nej. Ja, men du kan stampa på mig sådär. Aj. Jada. Jada. Ja, det var den kvar också. Nej, men fan, jag förstår inte. Varför går det inte? Ja, det blir lite bättre. Nej, vadå bättre? Jag tycker jag har två knappar. Ja. Ja, det har du. Jag med. Lite där som Hans Vikingsson och Flina alltså. Vad fan, Hans Vikingsson? Han som recenserar filmen. Ja, han heter ändå Viklund. Ja, Viklund kanske. Jag hade inte ens koll på knappen. Nej. Du har ju nog mer knapp. Nej, jag har skill har jag. Nej, men skill? Ja, och det är en jävla regnbågsstad så ska du få se på skill. Aha, rock det. Nej. Idiot. Det borde inte... Nej, det blir ett jävla fisval där ju. Nej, idiot. Välkommen till Fablernas land, där är Kaj ett vatt.
Men jag duckar före. Ja, det tycker jag att jag är. Det är bara okej. Hör du? Men rulltårtsbarn. Åh, vad kastar jag? Den här banan var ingen rolig. Nej. Nej men varför? Fokus. Nu väntar jag. Åh, så fint. Åh, så nära. Så nära. Positivt. Jävla. Vackra hålet. Den där har fått. Det var så jävla fri. Det är hundrade gånger jag gör sådär. Men varför hopp? Dina kontroller. Köp nya för de reagerar inte. Vi byter eller vad? Jag tror det är skit på gospakarna. Nej men jag hatar sådär fight. Ja. Easy peasy. Ja, men, det registrerar ju inte. Nej, det gör det inte. Du får ringa Skatteverket så får de registrera på något. Toto! Jag överlevde! Det försvinner. Aj, aj, aj. Nej, men vad fan håller du på med? Vad jag håller på med? Du som hoppar in i det. Vad jag håller på att slåss. Hej då. Nej, det där gick inte så bra. Fick du ringskott? Det är inte så jävla roligt. Jo, det är jävligt roligt. Ja, hej då. Hej då. Åh, vad nej. Nej. Ja, då lille gubben. Brunnar tekniken. Nej, men varför kastar? Varför är det så lätt att kasta på det här? Ja, det vet inte du. Nej, varför är det så lätt att ramla på det här spelet skulle jag säga. Vi ska bara... Nej, men vad fan håller du på med? Ja, jag spelar spel. Vad gör du? Nej, men jag var uppe, inte du. Du är så dålig. Där nu, ja. Du är så kräkt. Ja, men hur var... Jag heter Kockick och... Kockick. Oj. Ja, men jag gjorde sliden. Ja, det gjorde du. Ja. Du vet vad jag gjorde? Jag gjorde en jävla kebab av din fästning, vill jag säga. Ja, jag tappade ju svävet. Ja. Och jag fick tandpetaren i huvudet. Nej! Jag var säker på att jag skulle klara det. Nej, men... Ja. Sitt inte här och sparka oss. Oh. Vem tror du det är, Lanslott? Nej, men hur kan du få iväg bilen med mig? Ja, för du har ingen bil överhuvudtaget. Skitskott!
gud, nu är det så nära. Nu är det så nära. Ja, men... Mums. Jävla tråkig, jag är så jävla dålig på det här. Ja, kära tittare, vad tyckte du om det här avsnittet? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp, glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och tumme upp för Akais prestation, tycker jag. Torka bort det där, flyt. Hashtag team Akai. Tack så mycket för att du har tittat. Hej, hej.